Jag är bakom dem. Jag försöker gå upp bakom dem. Utanför muren kommer, men de är två stycken så jag vet inte. Han är utanför muren där, han skjuter mot dig nu. Bravo! Och så har vi en till här. Man down, man down. Access point established. Get on that terminal. Just a flesh wound. Au, helvete, så blev jag snipad. Fan, ska jag köra på access pointen eller? Jag går ner där, alltså, ja, jo. Det kanske kan vara bra. Ja. De är där uppe vid mig allihopa ju. Ja. There might be some intel around here. Got it. Fan vad de plockar upp där borta då. Han, Obi-Wan Kenobi är mot alla fyra där. Han har två stycken mot sig. Kom igen. Yes. Japp. Jo, nej, men de var där uppe allihopa. Så jävligt bra jobbat. Ja, bra jobbat. Nu kan vi gå och lägga oss. Ja. Eller kör vi en till? Eller kör vi.